Okay, goobs. They're broken up with me, and Steen won't come back. It's up. Kind of also. It is up. Kind of also. It's on open. Drink vodka, it's good for you. Jag har bara satt mamma här också ändå, men inga problem. Klipper bort det med mamma. Okej, vi löser detta. Så du sitter och spelar Ghost? Lite gun game nu. Så här en tävling. Försten till försten som vinner gun game är bäst och förtjänar en kyss. Nu kör vi. Vad fan är det du? Oh, oj! Skills. Det är bara tur. Nice. Ja, ah, men nu är vi lite likvärdiga. Nu kan båda suga lika mycket. Alltså kom ihåg att jag kör nu COD för femte gången i hela mitt liv då, va? Så, ursäkta ifall jag suger kuk eller åsne punkkula. Kan du vara lite tyst? Bara för att... Ja. Jag har ont i öronen. Du gör det? Mm. Oj. Åh, jag flög! Flög som en åsne spark. Som en åsnesagg. Åsnesagg från en åsne röv. Åsne... Jag har en tjej som lipar. Aj, vad fan? Run, bitch, run! Oh, fuck! Vilken träff! Rakt i magen. Ska vi köra mötesplatsen, eller? Ja, mötesplatsen. Drink vodka in the bar. Jag är där nu. Fan, är det Newcastle? Nej, det är bra. Jag är här, jag står och väntar på det. Ja, men jag är också här. Vem kör första draget? Rambo! Shit! Gudleda! Kolla nu hur jag ska pona. Vad fan är det? Nej, ligger jag med. Jag såg det. Oh, fuck. Två fullträffar. Drick paus. Jag har också sagt att det bärs är livets elixir. Ju mer bärs du dricker, äldre blir du. Det är liksom... infinite... Oj, vad fan är du? Ha? Där, precis där framför dig. Shit! Rambo. Nej! Headshot är det? Nej. Oh, och det var dock en fin headshot. Det roliga är att jag såg inte dig när du såg mig. Vad är det för jävla vapen? Netcode. Ja, det är sånt som lyser. Ja. Shit. Du är här i närheten då. Herrejävlar. Jag var fan inte beredd på den här. Du har orange bakgrund. Det lyser orange runt om. Det känns lite James Bond-aktigt det här med... Vem blir första draget? Vart är jäveln? Jag vågar ta väg. Oh, fuck. Det är bara för att jag har detta vapnet alltså. Jag har ingen annan där. Oj, satte vi ändå!
Nej, Kängen, är du seriös? Ja. Kan man typ ståla upp den eller? Jag vet inte. Ska vi köra mötesplatsen eller? Jag är... Hittar du Hasborg in das bar? Hasborg in das bar. Bra. Asså, alltså, satt du det? Jag satt du det? Hur fan kan du? Jag vet inte, jag kör bara rampen. Åh, oh, äntligen. Nu börjar jag komma ikapp lite alltså. Jag vågar fan inte ta en drickpaus längre. Nej, det är som att jag ska typ flexa armen så kommer det från ingenstans. Så du är här någonstans, förlåt. Shit, vad har du för vapen? Varför spränger du sitt? Det vet jag inte. Jag vill inte veta heller. Wow. Rambo. Så shit. Vad gör du? Asså oh. Shit. Shit, där satte jag dig. Åh oh, fy fan. Det var jag som skulle kniva dig. Vad hände? Jag sköt dig. Ja, just det, kniv. Nej, jag sköt dig bara. Nej, men när man knivar så... Labbro, labbro. Nej, det är armeringsdistans. Nej! Vad var det för jävla skit? Oh, det var shit, det var. Vad fan hände med den då? Här är jag, här, här. Oh fuck! Du rakt! Rakt! Det sprängdes inte. Nej, men jag satte rakt i kaggen. Ja, okej, jag vet. Så kom han. Så kom han. Så kom han. Det är fan bättre för mig än förra gången. Jaha. Har jag den här jäveln också? Vi fan ser klar, det här är ju fan 20 meter till... Ja, det känns som att det är lite fusk där. Lite fusk? Oh, vad fan gjorde du? Jag såg det inte ens! Vilken liten... Det var från ingenstans på... Jag vet inte vart du sköt. Jag kommer sitta fast med snipen i evigheten. Jag får ju satsa på någon tubershot eller något. Oh fuck, vilken... Ja, det var i princip en chansning där. En ren chansning. Det är spännande. Ja, oh, som fan. Okej. Jag vet fan. Nej, bara. Säg inte så, Filip. Du skulle ha tyst. Nej, så oh, fuck. Det där var till då. Åh, oh, Rambo-style, Rambo-style. Rasborke. Rasborke-style. Jävlar, vad fan är jag på vägen nästan? Är du?
Jag vill inte veta. Vad är du? Se ut där. Vi bara sprayar mot honom. Rambo-style, vet du, det lånar sig alltid. Bort ut, bort ut, bort ut. Sådär. Pelius. Sater. Du är här bakom mig. Oh fuck! Fuck, jag fastnar! Ska man få tid där? Swag. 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 Så kommer någon som kollar och bara, åh, ni snusar. Nej, det gör vi fan inte. Här kommer det någon som kollar. Vad hör du säga? Oh fuck, din jävel. Var det headshot? Nej, det var det. Någon som var där. Vad är det? Jag inte kvar. Superkaliber 9000. Det är skillshot med en jävla sakta. Nej, inte skillshot. Vart? Vart? Nice. Se, vad gör man? Jag kommer fastna på det här vapnet. Fuck, vart är du? Det här är inte. Shit! Nej, vilken tur! Nope. Inte in dit. Han tar honom. Aj, jag siktar ju fan rakt på dig. Rambo-style, Rambo-style, Rambo-style. Oj, ser ni på knivarna? Ja. Oh. You got one shot, one opportunity. Ska vi köra måste jag gå? Ja, gör det, gör det. Jag vågar ändå. Nej! Shit. You got me one knife, one shot. Oh, det här är inte kul. Ja, vart fan tog du vägen? Bring a knife to a gunfight. Jag vet inte. Jag springer och gömmer mig. Fuck! Jag är jävla svettig nu, det här suger ju. Skitspel. Jag har inte med här. Gun game är jättekul. Vart är han? Jag vet inte, jag springer. Det är bara springer. Nej! Vad ska jag göra? Dö, snälla. Kommer det bli en lika jämn kamp igen, eller? Fuck, där var du. Hunter becomes Hunter, eller Hunter becomes Hunter, alltså. Det är nog både och. Oh fuck! Yes, yes. Jag kollar yes, fan yes. Bort. Yes, yes. Ha en bärs på den. Bärs på den, ja. Ah, fy fan. Jävligt i matchen.